Välkomna till Se människan-scenen. När själen går i exil heter en bok som Mikael Gurkiala har skrivit. Och han samtalar om den boken nu med bokförläggare David Karlsson. Jag nämner att efter vi har lyssnat på deras samtal så finns det möjlighet för er att fortsätta att samtala med varandra på andra sidan i sensusmonten. Men nu säger vi först varsågoda. Tack så mycket. Då ska vi bara kolla så att tekniken fungerar. Och detta hörs, det verkar så. Tack så mycket för möjligheten att få samtala med Mikael om denna intressanta bok. När själen går i exil. Modernitet, teknologi och det heliga är underrubriken på boken. Detta är en väldigt innehållsrik bok. Den är alldeles nyutgiven, den är alldeles aktuell. Den kom för några veckor sedan, tror jag. Det är en rik bok. Den innehåller mycket. Den utforskar, skriver du, samtidens kris eller samtidens kriser. Refererar många tankar och teorier om detta. Men det är också en personlig bok, skulle jag vilja säga. Du finns själv med i den. Du berättar om dina barn, om din fars död och du åker till Lakota-indianerna i USA som vi ska återkomma till alldeles strax. Så det är en bok som innehåller mycket. Vad skulle du säga att det är för slags bok? Vad är detta för genre du har skrivit i? Ja, det är den här typen av frågor som man är rädd för att få, kan jag känna. Men den är också väsentlig därför att det kan ju öppna upp ett samtal kring den här boken. Jag är ju kulturantropolog och har skrivit en traditionell doktorsavhandling i kulturantropologi. Och kände väl någonstans att den typen av skrivande har sina förtjänster, men det är inte riktigt mitt språk. Utan jag har i den här boken och i en tidigare bok försökt hitta ett annat sätt att närma mig den samtid som är min och våran. På ett sätt så handlar den här boken om religionens plats, eller det existentiella språkets plats i våran samtid. Och det skulle jag säga att det är egentligen hotet mot det existentiella språket, dess gradvisa förtvinande och bortförsvinnande som den här boken handlar om. Men det är också, det är inte en bok som egentligen bara handlar om de här sakerna, utan den är också ett uttryck för det. Den här boken är ett uttryck också för min egen existentiella brottningskamp som äger rum inom ramarna för den kristna tradition och den Lakota-tradition som jag är på något sätt inskolad i. Så att på det sättet så är den personlig utan att, hoppas jag, att vara för privat. Du, som du berättade, så skrev du din avhandling om Lakota-indianerna som lever i södra centrala USA. Ja, norra centrala, norra. South Dakota. South Dakota. Ja. Där du har vistats och du återbesöker dem här i boken. Ja. Och så jobbar du i Svenska kyrkan nu, på kyrkokansliet i Uppsala som forskare. Ja. Och så diskuterar du relationen mellan Lakota-indianernas världsbild och religion och kristendomen. Och vad tänker du om relation? Alltså, det är en väldigt ovanlig väg in i Svenska kyrkan, kan man väl säga. Ja, det är en väldigt ovanlig väg in i kristendomen också. Jag beskriver ju det i min bok. Jag deltog aktivt i det rituella livet hos min adoptivfamilj i reservatet. Och det var ju också min första församling, bönegemenskap. Och jag kände väldigt starkt när jag flyttade därifrån att det blev kvar som ett gapande tomrum i mig. Och hur länge sedan var det? Ja, det fältarbetet var mellan 93 och 97 ungefär, som det pågick i omgångar, så att säga. Nej, men när jag kom tillbaka till Sverige så kände jag att det var det som jag skriver i min bok, att det är inte bara så att vi kliver in i heliga rum, utan de heliga rummen kliver också in i oss. Och det är ett rum som vill bebos och befolkas. Och jag bar med mig det rummet, men det ekade väldigt tomt i mig. Så att det var en slags existentiell kris, kan man väl säga. Och då kände jag att jag behöver på något sätt fylla det här tomrummet med ett språk som förmår att gestalta min känsla av att vara människa.
Och därför så vände jag mig mot kyrkan som jag haft en slags love and hate relationship till under hela mitt liv. Jag har en plåga för skolprästerna under gymnasietiden och sådär. Så jag sökte mig dit och där är jag fortfarande i den brottningskampen på något sätt. Du skriver, alltså när du jämför Lakota-indianernas religion med kristendomen och den kristna tron, så skriver du så här. Att det är mer som förenar dessa traditioner än som skiljer dem åt. Ja. Vad säger de på kyrkokansliet när du säger så? Jag hoppas att de säger amen. Jag vet inte, men för mig så är ju den mystika erfarenheten så att säga mötet med tillvarons grund och den djupaste gemenskapen mellan människor som är ordlös, den erfar man ju väldigt, väldigt starkt i vissa ögonblick i livet. De starkaste ögonblicken som jag har erfart i den kristna traditionen av gemenskap med andra människor har varit under tystnad. I tysta retreater där man inte säger ett ord, där ingen står och förklarar för mig den kristna dogmatiken. Utan det mötet med mysteriet så att säga, inte bara mysteriet där ute utan mysteriet i var och en av oss. Så det är en väldigt stark upplevelse för mig att det är... På ytan så skiljer sig saker och ting ifrån varandra. Alltså den språkliga klädedräkt som vi ger, den rituella inramningen. Hur vi talar om våra mystika erfarenheter. Men den gudserfarenheten är för mig universell. Det är min övertygelse. Du sa alldeles nyss här att boken är, eller skildrar eller beskriver en brottningskamp. Du brottas, och det tycker jag är en av de intressanta sakerna med boken. Att du faktiskt gör det. Och så har jag försökt följa ditt brottande med några centrala begrepp här då, eller centrala tankar. Moderniteten är en del i underrubriken. Sekulariseringen skriver du mycket om. Vad är resultatet av din brottning här nu? Alltså, naiv fråga. Är sekulariseringen bra? Eller alltså? På många sätt. Alltså, för det börjar med så har ju ett andligt sökande har ju inte ett resultat egentligen. En existentiell brottningskamp mynnar inte ut i en seger över de existentiella bryderierna egentligen. Om sekularisering är bra, ja absolut. Huvudsakligen bra när det gäller hur man ska organisera ett samhälle. Att vi lever i ett sekulariserat samhälle, ett sekulariserat stat, låt oss säga så. Det tycker jag är positivt. Det är fantastiskt skönt att vi har blivit av med teokratier och förtryck och religiöst förtryck av människor och snäva normer för sexualitet och män och kvinnor. Det är enorma fördelar med sekulariseringen. Men vi har också kastat ut badet med barnvattnet. Tycker jag. Det finns något väsentligt som vi också har gått förlorat. Och det är ju ganska intressant också att betänka vad moderniteten har gett oss. Den har gett oss en högre medellivslängd än någonsin tidigare, om vi tittar på Sverige. På det hela taget så pekar de kurvorna som mäter välfärd och välmåga och sånt, alltså fysisk välfärd, pekar ju uppåt. Däremot så är de kurvor som mäter så att säga, psykiskt välbefinnande pekar en helt annan riktning. Lilla knyttet säger i Tove Janssons lilla bok, så säger lilla knyttet, hur kan det kännas sorgesamt fast allting är så bra? Och det är där vi är, allting är så förbaskat bra, men det finns en djup sorg, ett stråk av sorg eller vemod som löper genom samtiden. Och det där stråket kommer vi i kontakt med i vissa moment i livet. Men vi har också en underhållnings- och distraktionsindustri som gör att vi på ett sätt som vi aldrig kunnat tidigare kan hålla de här frågorna stången, hålla dem ifrån oss. Men i vissa moment, till exempel när jag beskriver min pappas bortgång, så går det inte att värja sig mot livets realitet och dödens realitet. Och då måste man hitta ett annat sätt att... Då trevar man efter ett språk. Att leva i en avsakraliserad värld är inte fel. Det är bara fattigt, skriver du i boken. Ja. Så är det. Så är det. Ja.
Det som sekularisering gör, det är att den plattar till världen. Alltså världen förlorar sin mångdimensionalitet. Många fäster ju väldigt stor vikt med Guds tron, så att säga, att det är det som när Guds tron försvinner, då har vi blivit sekulära. För mig är det en ovidkommande fråga, utan det är snarare att olika alternativa språk och gestaltningar försvinner och vi får ett enda språk. Så världen plattas till. Och alla skillnader blir skillnader som är, så att säga, inom samma plan. Jag gör en jämförelse med en galleria. Att vi rör oss genom olika butiker. Och visst finns det spännande skillnader, men alla lyder under en och samma grundläggande logik. I en religiöst animerad värld så finns det olika nivåer som människor rör sig emellan. Så för mig så är sekulariseringen en fråga om språkförbistring och platthet. Och brist på språk. Ja, oh ja. Alltså, du nämnde det också. Du skriver ju rätt mycket om distraktionsindustrin, sa du. Du skriver rätt mycket om vad den nya tekniken och de sociala medierna gör med oss, möjligen då, som människor. Ett centralt begrepp för det är människoblivande. Ja. Och farhågan är att den här ständiga uppmärksamheten på vad som händer i telefonerna gör det svårare, ja. Eller? Förstår jag det rätt? Då? Ja, alltså vi har ju inget bra ord för det där med människoblivandet. Men det är ju som jag pratade om nere på forskartalet för en stund sedan. Jag vill inte röra ihop det, va? Men i alla religiösa traditioner som jag känner till så finns det en föreställning om att människan är på väg i någon slags riktning. Och Sigmund Bauman, den gamla sociologen, skriver att människan har än så länge bara existerat in potentia, som en ännu inte realiserad möjlighet. Och den där föreställningen finns också väldigt starkt i alla religiösa traditioner som jag känner till. Och i kristendomen så är ju namnet på den fullkomnade människan är Kristus. Och så det är det som är riktningen för människans vandring. Vi har nu på något sätt, med sekulariseringen, så har vi också på något sätt nedmonterat den förståelsen av människans väg som en andlig väg. Utan vi tänker oss att när man är 18 så får man rösta, när man är 20 får man gå på Systembolaget. Och det här med andlig skolning och karaktärsdaning och moralisk fostran, det låter lite auktoritärt och lite daterat. Så att du refererar ju rätt mycket, eller väldigt mycket intressant forskning och sådär. Men på vilket sätt är de sociala medierna farliga? Du pratar om en dubbel verklighet. Ja. Att vi hela tiden, samtidigt som vi sitter här nu, så garanterat är det någon som twittrar eller lägger ut på Facebook. Ja. Alltså vi lever i två, eller hur tänker du? Ja, vi lever ju liksom i... Men jag sitter just nu och tänker på hur den här filmen kommer att te sig sen, ja, när den väl läggs ut. Hur vi kommer att se ut, du och jag, när vi sitter här. Nej, men det finns ju den här känslan av att den här verkligheten i köttrymden, det har till och med fått ett eget namn, av människor av kött och blod, att den är på något sätt ganska ointressant om den inte också på något sätt får en slags digital, virtuell motsvarighet. Att erfarenheter i naturen eller en god middag eller vad det kan vara är ganska ointressant om den inte på något sätt får en dokumenteras och läggs ut och delas. Bekräftas. Ja, precis. Så det är det som Harari i Homo Deus kallar för dataismen, så att säga. Där den här verkligheten blir på något sätt mindre verklig än bokföringsverkligheten. Det är också Jonna Bornemarks, en av hennes poänger med hennes bok. Men människoblivande, du sa att det är lite ålderdomiga uttryck, de här karaktärsdaning och andlig mognad och sådär. Ja, tycker vi inte det? Ordet, du skriver också så här i boken att ordet andlig måste jag sätta citationstecken runt, skriver du. Ja, det är dystert. Men är det så? Alltså samtidigt som... Andligt låter ju bättre än religiöst, de låter lite unket, va? Men jag vill gärna bli en religiös människa. Jag vill bli en religiös människa, det är min målsättning. Men det har någon slags, alltså religion i min förståelse av det och kommer från religare, att sammanbinda. Nu vet jag att det finns andra tolkningar av ordets ursprung, men jag gillar den. Att det som drar samman någonting, det som integrerar, drar samman människor, mig själv, centrerar oss. Att det är det som är religion. Och i den bemärkelsen så behöver alla människor religion.
Vad var din fråga? Nej, men det var nog mer en fundering. Alltså, vi ser ju, samtidigt som du säger att andlighet måste vi sätta sitt taltecken runt. Ja. Så finns det ju en stark nyandlighet i samhället. Sekulariseringen uppfattar vi ju inte längre som en irreversibel process, utan vi ser ju starka krafter som motverkar det sekulära. Alltså det, eller det är en komplex bild. Ja, alltså jag är inte mycket för den här föreställningen om religionens återkomst. Du tror inte? Eller? Nej, alltså, och det blir lite kanske för krångligt att ni får läsa boken helt enkelt. Men för mig så det som den religion som kommer tillbaka är för mig ganska sekulariserad religion. Och det är inte så att jag det kanske är någon slags förhoppning från kyrkans sida att religionen ska komma tillbaka så där, men jag tror så här att mysteriet är någonting som finns precis under ytan just nu. Det dallrar och vibrerar precis under ytan. Det är en sån otroligt tunn hinna. Och det enda som hindrar oss från att få kontakt med den är våra egna föreställningar. Och för mig så är kyrkans uppgift, i det kristet sammanhang, så är kyrkans uppgift att förlösa den där. Och alltså förlösa den gudserfarenheten i människors liv. För den finns där under ytan hela tiden. Du är också, i din, vad ska vi kalla det, samtidsdiagnos. Du är också kritisk mot fundamentalism. Ja, alltså i olika skepnader. Ja. Alltså fundamentalismen för mig består i att man tror att man har lyckats uttömma verkligheten i sin egen beskrivning av den. Vare sig det är en religiös fundamentalism eller ateistisk fundamentalism. Att här har vi uttömt verkligheten. Och det är för mig fundamentalism. Alltså fundamentalismen yttrar sig som fantasilöshet. Man kan inte fantisera sig att en annan verklighet skulle vara möjlig. Jag sitter och funderar på ditt religionsbegrepp när du säger att det religionen, du tror inte på religionens återkomst. Sen du har en fin liten anekdot om när du föreläser på Uppsala universitet och så ställer du frågor och ber folk räcka upp handen. Ja. Just det. Kan du minns du den fortfarande? Ja, det har ju liksom att göra med, jag tycker det är ganska tröttsamt för mig den trovetande diskussionen som förs och vår definition av religion, när man gör enkätundersökningar, man ska bocka för om man tror på ett högre väsen eller inte. Och det där gör då att man kan sortera människor och på något sätt rita konturerna för ett religiöst landskap. Jag tror att det är för mig en meningslös övning helt enkelt. När jag frågade mina studenter i Uppsala på en av mina första föreläsningar i religionsantropologi så var frågan just den här: hur många av er skulle kunna tänka er att tända ett levande ljus på en plats där en kompis har omkommit? Och då var det en skog av händer. Hur många kan tänka sig att kyssa en bild av någon som ni älskar? Ja, återigen, lite färre händer, men ändå lika fullt väldigt många. Och sen när man frågar hur många som anser sig vara religiösa så var det kanske 3 generade händer som höjer sig i den här församlingen. Så skulle man rita den, så att säga, den religiösa kartan utifrån människors faktiska praktiker så skulle den se radikalt annorlunda ut än om man mäter den utifrån vilka rutor vi bockar för i enkätundersökningar. Praktik, religiös praktik är ett nyckelord i din bok. Ja, religiös, ja det är det absolut. Och det är i mötet med verkligheten så att säga. För mig så är religionen hyperrealistisk så att säga. Den är krasst realistisk. Det är allt annat än verklighetsflykt. Det är att möta verkligheten precis som den är. Och det som är den religiösa grundkänslan, det är förundran. Och det är någonting vi, alltså vetenskapen tar hand om våran undran på ett föredömligt sätt. Om vi undrar någonting över ett orsakssammanhang så är det vetenskapen vi ska vända oss till. Hur kommer det sig att det blixtrar och dundrar när åskan drar fram? Vi ska vända oss till vetenskapsmännen och inte till teologerna. Men när det gäller människans förundran så är vetenskapen stum. Och det är inte tillkortakommande hos vetenskapen, utan därför att det ingår inte i arbetsuppgifterna för den helt enkelt. Och människans förundran är så en väsentlig del av vad det är att vara människa. Det är bekymmersamt när vi förlorar liksom förundrans språk. Vi är inte riktigt där än, men vi är på väg i en sån riktning. Ett kapitel handlar om avsaknaden av berättelser som binder samman världen på något sätt, och du berättar om liksom gamla berättelser som inte gäller, inte längre håller, som döda berättelser och sådär. Och det blir min sista fråga här egentligen, som jag
Jag tror alla här har liksom de senaste veckorna gått och tänkt på Greta Thunberg och ja. Det som har hänt de här senaste veckorna. Mm. Som ju är en fantastisk historia. Mm. Liksom som, den är så stor så att den är svår att ta in på något sätt. Va? Mm. Men är inte detta en... Alltså hela den klimatfrågan... Ser vi inte, skulle inte detta kunna bli en stor, är inte detta en stor berättelse under formering? Alltså hotet mot vår planet och kampen för att rädda den. Nu med en sån här Tove Jansson, Astrid Lindgren, hjältinna som får världsledare och rädda för henne. Alltså nu är vår tid egentligen ute, så då vill jag känna mig liksom förpliktigad att avsluta med något positivt. Men jag låter mig säga så här att nu om någonsin så ska vi ta tillvara vår fantastiska förmåga att inte bara ljuga vi människor, för det är vi bäst på av alla arter i världen, utan också att berätta sagor och berättelser för varandra. För nu behövs det en visionär kraft. Det är väldigt intressant att det finns massor med trovärdiga dystopier, hur många som helst. Så här kommer det bli. Det kan vara naturkatastrofer och annat. Det är en jättegenre. Om man tycker men det här var en ganska trovärdig, dyster framtidsbild. Dystopierna framstår som trovärdiga. Och vi behöver då, skulle jag säga, trovärdiga berättelser om en framtid. Och det är allt jag hinner säga nu om detta. 20 minuter går väldigt fort. Ja. Om ni tyckte att det var vindlande... det är en väldigt innehållsrik bok. Den finns nu också för signering. Ja. Precis. Tack så mycket. Ja, varmt tack.